jag vill att det ska kännas väldigt speciellt. Det är, det är den enda spelningen jag ska göra i Sverige på hela året. Jag vill att det ska kännas kanske som någonting som jag inte har gjort förut. Arctic Monkeys ska ju spela. Det är en jag är ett jättestort fan av Arctic Monkeys. Jag tycker Alex Turner är en av världens bästa textförfattare faktiskt. Jag gör en tatuering. Dels för att jag tycker att det är ett roligt sätt att annonsera ett gig på. Det vore oförskämt att inte liksom hedra när ens typ drömmar går i uppfyllelse. Och att spela på Way West, det har varit någonting jag har velat göra väldigt länge. Och man blir så van vid det, alltså vid livet, att saker händer som man tycker är fett. Och det är väl ett sätt att hålla mig själv jordad, för att påminna mig själv om att det är någonting man har drömt om. Bara för att man har fått det så ska man till slut vara glad för det. Jag heter Miriam Bryant och jag ska då spela på Way Out West den 10 augusti 2018. Det kommer bli skitkul. Hoppas det inte regnar. Hoppas att ni kommer dit och tittar. Då blir jag glad.